I år finns det de som tror att AIK kommer att vinna Allsvenskan. De har inte läst Sagan om ringen, Mio Mini, Med smarta fingor, Nani, Deon Triso, Harry Potter, Da Vinci-koden. Eller för den delen Ondskan av Jan Geo. För AIK är... Ondska. Ondskan i sin renaste form. Och de onda torskar ju alltid på slutet. För att förvarna folk om att det är en dum idé att hålla på AIK även i år lanserade klubben kampanjen Vi är inte ni. Ja, det är alltid skönt när motståndet gör som hybrisskeppet Vasa och sänker sig självt. Ja, det är lite som en nytappning av en gammal popdänga. För det är jag och jag mot världen. Det är jag och jag mot världen. I en annorlunda Från botten av hjärta, tack AIK.